är ovanligt. Det är nu det händer, va? Om 10 sekunder i den rammen. Och då tänker jag så här, hur är det nu? Vad är det nu de brukar säga på Discovery? Och det är inga problem. Det finns 3 råd. Nummer 1. Stressa inte upp dig. Behåll lugnet. Den kan även känna hjärtslagen. Om du blir så här upphetsad så, ja. Tack för det rådet. Nummer 2. Kommer den fram och bara tugga på dig, slå den på nosen. Tuggar den ändå på dig, stenhårt, fingrarna i ögonen. När den här hajen är framme, kanske 3 meter från mig, då får jag se vad det är för typ av haj. Det har de aldrig berättat. Så jag tänkte, var är nosen? Var är ögonen? Och då tänkte jag, för jag hade läst en artikel om det här, du vet när man fiskar maski. Och den följer med in den här amerikanska, kanadensiska gäddan. Då kan man ta ner spöet så här och köra det så här med wobblen efter. Då gjorde jag det med mitt spö framför mig. Drog det så här. Var vid den simmar ju in i den här vispen. Jag kan nästan se hur den, ja, vi träffar dem spöet i ögonen här. Så den vänder ju, slår fena rätt i kajaken. Så jag nästan precis välter när jag kommer tillbaka. Och jag ser hur den sticker iväg. Och så tänker jag, ja, nu ska den hämta resten av familjen. Och medan jag sitter där och funderar på när kommer den tillbaks, va? Jag tittar efter mina kompisar, ser ju ingen båt vid horisonten ingenstans. Då känner jag, pang, hur det slår till i mitt spö. Och ni som har läst den gamla havet, ni vet ju vad det är som händer när det slår till i spöet. Det är en marlin som simmar förbi och slår med sitt spjut för att döda betesfisken. Och när den har gjort det så tar den en liten vända runt för att titta på betesfisken och fundera på om den är god. Och i boken säger den gamla så här: fisk, smaka på min krok. Känn det goda betet. Och då kände jag så här, jag vet inte om jag vill att jag ska göra det. Och plötsligt så kände jag en försiktig vibration. Och nu linan börjar åka ut. Jag släpper på bromsen direkt. Jag sitter nu med föraren där, akten där. Den sticker iväg åt det hållet. Långsamt som man är iväg. Jag funderar på, vad gör jag nu? Så jag bara paddlar framåt. Styr. Så jag förar rakt mot den. Och sen börjar jag långsamt dra åt bromsen. Och du känner ju den att det är något. Du ökar den farten. Vet du hur snabbt Marlin kan simma? Jättesnabbt. 70 km i timmen. Så den sätter jag nu i full fart. Shit. Var vill jag... hade ju haft långt svallande hår så hade det varit. Så den sätter av där och jag tänker, det är dag jag ska dö. Jag tror det. Då händer något helt otroligt. Mm. En kilometer bort, uppe i Flybridge, står vår kapten. Mm. Det är inga fåglar där. Så han har tagit kikaren och så står han och spanar där. Plötsligt får han se en syn han aldrig har sett i hela sitt liv. En liten göteborgare som åker som en vattenskida ute i havs. Så han drar igång motorn. De tar upp jakten. Och jag hör ju motorerna och känner att tack gode gud, jag är livrädd, men jag vill inte förstöra min image. Så när de kommer fram så får de då den här bilden på mig. Alltså, ja, helt rätt. Den här var ganska tung, den var ganska stark. Efter ungefär en halvtimme så kommer den upp och visar sig, va? Ja, precis. Åh, herregud, jävlar, va? Ja. En normal människa hade ju skitit i brannan. Hade jag gjort det skulle jag aldrig erkänna. I alla fall, den sätter av mot horisonten och jag tänker, jag kommer dö. Då går linan av och sen går spöet av. Jag tänker, tack gode gud. Jag tänker, jag ska aldrig göra om det. Så jag går upp på båten. Jag dricker en liter vatten. Det har varit lite traumatiskt detta med hajen och sen malen. Och så lägger jag mig med min bok, den gamla havet man brits. Och precis när jag ska somna så kommer en kamrat fram till mig och säger, Martin, fan vad mycket dumma grejer du gjort. Men det här, det var det dummaste som gjort. Det här gjorde du aldrig om. Så somnade med de orden, det här gjorde du aldrig om. Och då tänker jag på den gamle och Hemingway, de här tuffa killarna. Det här är den orden. Klart jag ska göra om det här. Jag måste hem och träna lite. Och precis i den drömmen, då hör jag det bara skrika och plaska. Och kraxa, och jag sätter mig upp och ser stora pelikaner. De är ju så här stora. Som dyker in under aktern på båten. Och alla hänger där, så jag tittar också, vad är det där för någonting? Då får jag se en stor diskokula med sardiner som gömmer sig för fåglarna. Och runt den här diskokulan under så är det 4 stora marlin som har bildat en ring som pressar dem upp mot ytan. Och så går de in en efter en
och slår med sitt spjut genom den här diskokulen. Och då blir jag fiskesugen igen. Fast inte från kajak. Så jag hämtar den här långa hoven som är 4 meter lång som står på Flybridge. Ner i diskokulan. Får några sardiner som jag lägger i fisktanken. Krokar på en av dem. Släpper ner den rätt i diskokulan här. Och börjar mäta. Och då ropar min kompis igen. Martin, vad fan är det där? Då pekar jag på. Då ser vi den 100 meter bort. En stor svart skugga som kommer i full fart mot oss. Den är så gigantisk vi kan inte fatta vad det är. Så vi tittar upp i himlen och tänker, det är nog skuggan av ett moln. Men det är ju ingen moln. När vi tittar ner igen så är det som att ögonen inte vill begripa vad det är. Det är som en stor garageinfart som öppnas. En silval på 10 ton. Som slukar hela diskokulan med min lilla krok i mitten. Boom! Var du krokade? Ja. Jag fick inte upp den. Nej!